Hej och välkommen! I Tornmylen finns en taklucka och den har läckt länge. Den är just nu ligger det plast ovanför det där så man knappt ser igenom den. De här själva sprickigheten i glaset är ju annars inte någonting som gör att det läcker, men ni kan ju se redan från insidan här att det är tejpat från alla håll. Så här ser luckan ut utifrån. Och här ligger den här plasten som har legat ovanpå för att det inte ska läcka in så förskräckligt. Och sen är det ju då tejpat ett antal gånger. Och nej, men det till slut så hjälper ju ingenting, utan då är det ju bara dags att byta lucka. Och då hittade jag en lucka på rea, extrapris, på någon båtbutik som jag köpte det jättemånga år sedan. Och sen har det inte blivit av att ha tid att byta den här. Men nu ska det ske. Nu ska den här superskruttiga läckande luckan bytas ut. Ja. Vi ser vilken det var som passade bäst här. Nej, den är för stor. Den där. Det här är ju som ett matlagningsprogram då. Jag har ju tagit bort alla skruvar utom 2. Så är luckan lös. Och så här ser det ut inunder. När jag köpte takluckan till båten så mätte jag hur stort själva hålet var och konstaterade att den här takluckan borde passa. Men då hade jag ju bara sett det som syntes när den gamla luckan var fastskruvad. Och som ni ser så är den gamla luckans underdel som sitter fast i båten, det är bara som en tunn skiva. Den nya luckan, den har som en bas som sitter under själva den här, om jag då säger skivan. Och eftersom det ska monteras på samma ställe och jag inte riktigt ser någon anledning att såga i båten, så får helt enkelt underdelen på den här luckan sågas bort. Ja, alltså för att kunna fortsätta det här arbetet nu och såga och fixa med den här luckan så var vi tvungna att gå till storboden där det finns diverse olika verktyg och prylar. Och vi ska alltså såga bort en del utav luckans bas. Men först ska jag visa vad som hände när jag förberedde det här. Nämligen att jag alltså då tog bort själva locket ifrån den här basen. Ja, då gick de här 3 plupparna på det ena gångjärnet av. Så de är nu limmade med något sånt där superduper lim som skulle vara i spänn i 15 timmar. Och hur enkelt var det att ha det här i spänn? Så att den här ser man ju, den är ju lite på sniskan. Så det här projektet har ju alltså väldigt osäker upplösning. Kommer de här att gå av igen eller kommer de att hålla? Men det får vi se. Man går ut liksom med högt tempo. Så blir det långsammare och långsammare. Det är jävligt jobbigt. Åh helvete. Ja, det här är ju ett hårt jobb. Det är de här gångjärnsplupparna som gör att inte vi kan köra maskin hela vägen. För de sitter ju iskruvade i en aluminiumramen och skruvarna går inte längre att få loss. Så därför kan man inte köra maskinen förbi dem. Den sista biten får vi göra för hand.
kärlek det här. Turas om och slita ut sig. Nu ska vi se. Kolla! Vi kan slänga bort den. Eller ha den som en reservmaterial. Men nu finns den här beståndsdelen som, efter vad jag förstår, ska kunna gå och sätta fast i båten. Låt oss hoppas. När luckan är borttagen på utsidan så börjar det bli dags att skrapa bort all den gamla torra Sikaflexen och göra rent och fint för att lägga på nytt och klistra fast nya luckan. Och då kommer det bli jättemycket skräp som faller ner genom takluckan, och därför så har jag placerat den här plasten då under luckan istället för att fånga upp allt skräpet som trillar ner. Och som jag sa i den här knutfilmen, kan man pålstek och skotstek och dubbelt halsslag så klarar man sig alltid. Så att här har jag knutit ett litet spindelnät. Så här har vi 2 pålstekar. Här har vi en skotstek eftersom att jag var tvungen att skarva linan och då hade de olika grovlek. Och här har vi ett dubbelt halvslag som håller fast den här änden utav linan. Och jättebra det här. Ett vasst stämjärn. Ja, nu ser det ut så här. Det gick ju förvånansvärt lätt. Lite skräp där som har fångat i plasten och lite mera där. Men annars tycker jag det ser jättefint ut nu. Det man ser på sidan är ju resten av den gamla tejpen. Men det brukar i efterhand torka så man kan bara skrapa lite lätt bort det. Jag håller på att försöka göra små minihål där jag ska borra sen för att inte borrstålet ska slinta mot. Så, ett hål till. Och lite Sikaflex i alla hålen. Till att börja med innan det blir Sikaflex en masse hela vägen. Nu tror vi att det är tjockt överallt. Så nu är det dags att lägga på luckan. Ja, spännande det här. Ja, någonstans i den här vita gucken så ska det nu finnas förborrade hål. Och den där hittade också sitt hål på en gång där. Nu ska jag bara se till att vi kan passa in dem allihopa. Det känns som att det där var ett hål där också. Wow. Jag är lite orolig för det här med de här limmade gångjärnen. Så man är lite försiktig med luckan där. Men det är definitivt ett hål där. Så. Jag håller på och försöker jämna till lite på insidan här. Oj, vad mycket spott det vart där då. För här ska det ju vara Sikaflex så att det står härliga till. Och samtidigt så ska det väl vara lite snyggt mot insidan också. Det är ju jättemycket kladd på utsidan. Hum. Det här Östersjövattnet 21,5 grad. Det var ju inte så att Sikaflexet direkt försvann av det. Precis. Det här är ju nya luckan på plats. Och vad jag absolut inte hade tänkt på, det var ju att när man sågade bort ramen, då sågade man ju samtidigt bort det som man skulle
ja, när man stänger luckan så ska ju den spärras in någonting. Det ska ju glida in i någon skena som gör att den stannar kvar och är stängd. Och den skenan satt ju förstås i den här underdelen av ramen. Men då bör man ju rimligen kunna göra som så att man sågar ut en bit här som är alltså så stor som det behöver vara för att vredet ska kunna gå fram och tillbaka. Och så sågar man bort en lika stor bit av ramen som vi förstås inte har slängt bort. Och så bara skjuter man in den i det hålet. Och då borde ju det kunna funka. Det här är latislösningen nu, att inte försöka, det är ihåligt där, hålla på och pilla in den där underdelen, alltså delen utav ramen som jag tänkte, det vet jag fan. Det här borde kunna funka precis lika bra tills dess att plasten sticker, och då får man göra en ny lösning. Då är det bara helt enkelt en skåra i plasten. Och där kan ju den här flärpen på själva handtaget glida in. Så smart. Luckan är på plats. Den här armen, hålla upp armen, har blivit inborrad i plasten i båten istället för i den här ramen som vi sågade bort. Och nu ska det där få torka lite. Sen kanske vi drar på skruvarna lite till. Takluckan är färdig. Titta, man ser ut. Det regnade igår, det läckte absolut ingenting. De här insågade öppningarna för luckstängningen fungerar utomordentligt bra. Ser den ut utifrån? Det visade sig att den här skyddspappret som har legat på i då alltså flera år var inte helt lätt att få bort. Men eftersom att jag använder min båt även vintertid så har jag en isskrapa ombord. Så med hjälp av isskrapa och lite vatten och lite lösningsmedel så gick det så bra. Så jag är faktiskt väldigt, väldigt nöjd med det här.